någonting faktiskt. Jag träffade dem precis här nyligen, de har spelat igår. Och jag såg dem till, fan vad kul att träffa dem, så åt dem iväg. Men de har alltså hållit på så jävla länge och utvecklats en hel del. Mm. De har hållit på så väldigt mycket längre än det. De har hållit på sedan 1990. Jag tror att bandet Opeth grundades 89. Mm. Men ingen originalmedlem kvar. Jag har varit med sedan 91. Ja. Micke som sjunger har varit med sedan 90. Mm. Det är 13 år. Framförallt så är publiken jävligt bra. Förvånansvärt bra. Jag har tänkt att så här, Skandinavien är lite svalt. Men det baserar jag egentligen på hur det är i Sverige. Vi har vunnit Grammys i Sverige förvisso. Men säljer inte speciellt mycket plattor kanske. Och publiken får man kämpa lite för att dra igång. Här är det galet. Vad vill du med Damnation? Det är väldigt annorlunda. Damnation är egentligen en skiva som vi har velat göra väldigt länge. Jag skulle säga att i Damnation så lyser många av våra influenser igenom mycket mer än vad det kan göra på våra vanliga plattor. Vi lyssnar väldigt mycket på så progressiv musik eller singer-songwriter grejer. Och det syns mer på den skivan. Men sen, nu var första bäst eller enda tillfälle som vi egentligen haft möjlighet att spela in den också. Jag vet inte, det är ju en skiva som jag förväntar mig Damnation att den ska bli mottagen både varmt och kallt, om man säger, hela spektrat. Till skillnad, vi brukar få bra recensioner ofta, men jag tror att några kommer såga den, några kommer gilla den. Men även om det blir en, alltså den har potential att kanske vara, sälja lite mer eftersom den är lite lättare för folk att lyssna på, men vi kommer ändå inte göra någon ny Damnation, utan det är en engångsgrej. Bästa norska metal, jag tycker att Emperor. Darkthrone. Darkthrone, ja. Båda Black Metal band, ja. Darkthrone är ute med ny plåt nu. Ja, jag vet att Fenrir springer omkring i byggnaden här, tror jag. Mm. Han är uppe på Fenrir också här. We'll be right back.
They care.